Det här programmet kommer vi att visa i repris på lördag den 1 juli klockan 20:03. I svart eller vitt imorgon kommer spionhustrun Elisabeth Sandberg att finnas på plats i studion för att kommentera den intervju vi just har sett med maken Stig Bergling. Har du frågor till Elisabeth Sandberg så kan du skriva in dem till text-tv på sidan 644. Och från och med imorgon kommer svart eller vitt att sändas på en ny tid, nämligen 9:15. Nu ska det alldeles strax bli nyheter här i fyran. I nyheterna klockan 22 efter intervjun med spionen Stig Bergling. Militärens säkerhetstjänst kommenterar Berglings uttalanden. Knarkpåverkade bilförare frias av domstolarna. Nu kräver rikspolischefen en nollgräns för narkotika. Snacka om återvinning. Nu källsorteras ett helt bostadsområde i Norrbotten. Och 300 år gammal massgrav funnen utanför Lund. Se nyheterna. Sverige. Aristokratiska Kate Swift. Tvingas byta livsstil. They're gonna kill me. Something wrong, Kate? My husband has been murdered. My house has been bombed. I'm living with a drunk and an Australian. Anything else? En klass för sig. Seriestart. Torsdag 7:45. Mr. Sherlock Holmes. Vi är på väg att ta del av den excentriske Sherlock Holmes memoarer. Ett mord har skett i ett bibliotek. Man is dead. There's no denying that. There's no motive, Mr. Holmes. Men det finns en ledtråd. Well, well, well. Sherlock Holmes memoarer, seriestart söndag 2 juli. Att få jobba som modell på sommaren är verkligen härligt. Men att bada i saltvatten och ligga i gassande sol på milslång sandstrand brukade förr vara rena tortyren för mitt hår. Därför håller jag mig till Pantén. Pantén Pro-V med provitamin B5 tränger in och stärker håret ända ut i topparna. Nu ser håret friskare ut och glänser mer. Njut gärna av sol och bad, men glöm inte, ta hand om ditt hår. Pantén Pro-V för glänsande friskt hår. Extra priser hos Vivo. Den här veckan hittar du Barillas goda pasta till extrapriset 8,90. Välj bland 4 sorter av Barilla. Italiens pasta nummer 1. Du får mycket mer hos Vivo. Yeah. En galning håller New York City gisslan. Han är inte hälften så galen som mannen som försöker stoppa honom. Bruce Willis. Die Hard, hämningslöst. Biopremiär 13 juni. Alltid samma sak. Först gör man det man ska, så säger man till. Och sen börjar det. Köttbord i botten. Men så snart ditt barn börjat gå ska du prova Up and Go. Den är lätt att sätta på medan ditt barn står upp och lätt att riva och ta av. Med den nya absorptionskärnan vet du att ditt barn känner sig torrt och att blöjan är säkrare mot läckage. Vad kan köpbordet ut? Libero. Det känns tryggt. Jag har jobbat länge med fotomodeller och hår och verkligen sett hur styling kan skada håret. Sen fick jag testa en helt ny serie som skyddar håret under stylingen och ger det stadga. Nya Pantene Pro-V, skyddande styling. Stylingämnen kombinerade med provitamin B5 som tränger in i håret. Så nu kan du styla frisyrer som håller och ändå ha ett hår som ser friskt och glänsande ut. Nya Pantene Pro-V. Mousse, gel och spray. Styling för glänsande friskt hår.
Nej, det var inte igår. Hej, jag låter det växa lite. Vad tycker du? Mm, vi behöver nog ta bort lite här uppe. Mjället till exempel. Ja, du kan ju alltid försöka. Då prövar jag med det här. Clarasil mjällschampo i mitt hår. Lita på mig. Vi tvättar halva håret med ett vanligt schampo och den andra halvan med Clarasil mjällschampo. Efter några tvättar med det vanliga schampot. Ingen vacker syn. Men med Clarasil mjällschampo, inget mjäll. Håret ser fantastiskt ut. Se bara på klippningen. Clarasil mjällschampo. Snyggare hår där mjäll inte finns. Hej mamma. Ska du diska? Det är redan diskat. Jag som hade tänkt äta middag här. Har inte du flyttat hemifrån? Varför använder du inte Yes? Ja, jag får väl handdiska då. Yes, maskindisk, mamma. Med Yes behöver du bara hälften. Dess trestegseffekt bearbetar smutsen, löser upp den och sköljer även besvärlig disk gnistrande ren. Och till skillnad från icke-kompakta pulver bleker inte Yes dekoren. Mm. Mm, inte illa. Tack ska du ha. Du, den där var faktiskt min. Vi kan byta den mot den där middagen jag hörde någonting om. Dryga Yes maskindisk. Diskkraft du gärna byter till dig. Denna vecka kan du som har ICA kundkort passa på att köpa Skans picknickbok till mycket bra pris. Två burkar kostar 45 kronor. Skan, kött från svenska gårdar. Sommar hos din ICA-handlare. Det goda i naturen finns i blommans nektar. Respons shampoo med nektar vårdar ditt hår och ger det ny fyllighet och vitalitet. Var rädd om ditt hår. Det är en del av din personlighet. Första tv-intervjun med Stig Bergling. Förlåt mig Sverige, säger han. Källsortering i megaformat. Helt bostadsområde under klubban idag. Och massgrav hittad i Lund, men det tog 300 år att hitta den. Linköpings tingsrätt har frikänt en kvinna från rattfylleri trots att hon körde bil kraftigt narkotikapåverkad. Och det är inte ovanligt att drogpåverkade bilförare frias av domstolarna. Nu kräver rikspolischefen Björn Eriksson en nollgräns för narkotika bakom ratten.